Men vi ska börja med att lyssna på professor Michael Sleepian vid Columbia University, som ligger bakom en amerikansk studie om just hemligheter. och Ni ska få höra lite grann vad han säger. Issues of mental health, finances, discontent and the reason that our secrets hurt us is not because we have to hide them, um, that seems actually to not be where the harm is, um, but that we have to live with them alone, um, without others help. The more often we have to hide our secrets is not related to lower well being, but the more we find our minds returning to our secrets time and time again is related to our lower well being. And so the best path forward is changing that. You can talk about your secret with somebody and that'll change how you think about it for the better and you'll often get help in talking about your secret from other people. And so the the hard part of a secret is just having to be alone with it. And the good news is is that you don't have to be thank <laughs> you Mm, så sa han. och Nu så ska ni få höra en historia som väldigt mycket handlar om att hålla en hemlighet. Det börjar med att Kristina Herrström, som är författare, hon träffar en man. Och den här Mannen var väldigt kontaktsökande. och Aldrig kunde hon ana att han skulle lura henne på miljontals kronor och ödelägga hela hennes liv. Efter att ha blivit så grovt lurad så höll hon det här hemligt i flera år till och med för sin närmaste familj. Välkommen hit. Tack så Men mycket. nu är det inte hemligt längre, nu är det en bok. Ja, nej, nu är det inte hemligt. Nej. Nej. Och det ligger här, den här boken ligger här. Den heter Ödeläggaren. En, en väldigt stark bok som ändå också väcker väldigt många frågor tänkte jag när jag läste den. Mm. Men, men du, vi ska börja så att tittarna hänger med. från början. Du är eh, till vardags, eller vad man ska kalla det för, till yrket författare. Du har skrivit manus, och väldigt framgångsrik sådan har du varit och är fortfarande. Eh, och så hamnar du i den här situationen. Kan du berätta om det här första mötet med den här mannen? Ja, det allra första mötet var i kyrkan. Jag är inte kyrklig, men jag hamnade i kyrkan för att jag under en period behandlades för cancer. Och det var en bekant som tyckte att jag skulle gå till kyrkan mm. och få lite kraft. Och jag tänkte jag följde med henne av, av mer av artighet. Och där framme vid altaret jag tänkte jag att jag skulle få en välsignelse. Det tyckte jag verkade bra. Men Jag blev lite förvirrad av hela det känslomässiga kring det här. Så att då glömde jag att man ska lägga armen över bröstet, då får man en välsignelse. Det glömde jag, så att istället fick jag en oblat i handen. Och plötsligt så skulle jag doppa det i kalken. Och jag försökte ta mig ur det, men det gick ju inte. Och där han, den här mannen, höll kalken. Och det ögonblicket, när jag stod där liksom och vimsade med den där oblaten det blev ju någon typ av liten, liten kontakt där, men några sekunder bara. Och sen såg jag honom inte mer på flera år. Det var det första mötet. Mm. Och, och sen kom jag tillbaka till den kyrkan. Det var var första gången jag var där. Andra gången jag kom dit, gick jag dit för att jag skulle höra på ett föredrag. Och, eh, då när det var jag i upplösningstid jag skulle gå därifrån –så hörde jag en röst bakom mig som frågade om jag ville börja i hans kör. <kör> och det ville jag absolut inte. Jag såg honom sitta där, det var samma man. Och bakom flygen och se väldigt självgod och så här pösig ut och tyckte att han var en jätteläcker man. Och jag tyckte bara att hela hans hela approach var äcklig, faktiskt. Jag tänkte, nej, ska jag ska inte börja i din kör och sprang min väg mer eller mindre. Sen råkade jag på honom av ren otur på ett övergångsställe, där han liksom traska in i mig och fortsatte tjata om det här med kören och krama om mig som om vi kände varandra. Och sa så här... Jag vill inte ha med den här mannen att göra. Men sen så ytterligare en gång så kom jag till den där kyrkan bara för att jag skulle se vad de hade för andra verksamheter. Jag tänkte det kunde vara rätt kul att ha föredrag och musik och allt möjligt. Och kanske någon annan kör jag kunde börja för jag var ute efter att sjunga i kör. Faktiskt. Och Då var han där igen. Och då tog han in mig på ett samtalsrum direkt. har man väldigt etablerad där på kyrkan. Förstod man förstod att han dunkar de andra prästerna i ryggen. och så där. Och Det var kul. liksom. Och där tänkte Jag bara att jag ska hålla mig så kort som möjligt för jag ville inte att han skulle få någon kontakt veta någonting om mig. Men där började han. Då så då ställde jag frågor till honom. Och Han hade ju den där tuppiga attityden, men då plötsligt... så förändrades han och började, fick tårar i ögonen och verka som att han var på väg till ett sammanbrott. Och att han bar på just en massa hemligheter faktiskt, inför hela världen. Där han var otroligt förtvivlad, och utsatt på olika sätt. Han var i Sverige för att han kämpade för sin son, som var sex år gammal som levde med en destruktiv mamma, enligt vad han sa. Och den här pappan, då, han som ödeläggaren, var bara här för att kämpa för sin son. Där, där, det var inte så att jag tänkte att stackars man. Men det var liksom någonting han fick tag på mig mm. Ida, i detta. Om man hoppar lite framåt, Hur mm. kommer du fram därifrån till att släppa in honom i ditt hem? Ja, det var alltså två månader till bearbetning från hans sida. Sen, för att Han hade inga andra vänner. Han eh, la sitt liv i mina händer. på något sätt. Han berättade om sitt liv timme ut och timme in under en ganska lång tid. Jag började i hans kör. Så att han hade liksom bearbetat mig, vad han var för slags människa. Att han var en väldigt hederlig människa. Och han hade blivit bedragen och sviken gång på gång i sitt liv. Men, och det var förklaringen till hans tragedi nu, att han var utan hem. Mm. Och dag, så att jag visste allt det där och jag kände liksom att ja, men det här är en tapper människa. Att kämpar för sin son, det var liksom tappert. Jag förstod hans utsatthet. Men en dag så stod han utanför min dörr. Han visste att jag skulle vara borta över sommaren. Han visste att jag ägde min bostadsrätt. Eh, sånt där som har snappat upp det bara på vägen. Så stod han utanför min dörr med sin son och sa att ja, nu är det sommar och jag ska ta hand om honom. Jag har ingenstans att ta vägen för att jag blev lurad på en lägenhet. Jag skulle få ha en lägenhet över sommaren och det fick jag inte. Och nu står jag här med min pojke. Vad ska jag göra? Och du ska vara borta över sommaren. Kan vi få bo här? Och det och det, ja, för jag tänkte så här... Ja, han är etablerad i kyrkan och han, han hade pratat med mig liksom i två mm. månaders tid mm. om vilken bra man han var. och så där, och kämpa för sin son. Jag, tänkte, ingen, jag hade aldrig, aldrig någonsin släppt in honom annars. Det handlade om barnet. Mm. Mm. Och där börjar sen ett utnyttjande som är så hänsynslöst. Ja. Och Du kan inte sätta stopp för det här, utan det går gradvis bara ja. till att han får dig att... Ja, det hur många miljoner handlade det om som han lyckades...? Ja, till slut så blev det ju... Men det var ju under ett, en lång period. Alltså, det var ju några år. Mm. Och eh, Det var 3,5 miljoner mm. som jag lånade det mesta. För att, ja, men alltså det, låter ju, det är det som är så tokigt mm. när man pratar om det här. Mm. För att då, då pratar man bara om resultatet och man beskriver mm. aldrig liksom vägen, vägen dit. Det är som att säga varför hamnar en bilolycka? Det fanns en massa olika mm. skäl till varför detta hände i detta ögonblick. Det, liksom, det går inte att bara det, dra ut om ur du det. Tar hela. Den du sa att det var en lång period. Hur lång ja. period var det här? Från äh, det det var tre, flyttade år. In. tre år. Ja. Tre år och Så, och och så att Det är små, små steg fram mm. till... Att det var att så han... här också. Liksom, han, jag ville få ut honom varje månad. Efter den här sommaren så mm. höll han sig kvar. Och jag försökte få ut honom eh, varje månad, mm. men han eh, stod ju där... Liksom, Var ska jag bo med min son? Mm. Och jag fick ut honom en kort tid. Då sa han att bor i parker och sov på bänkar. Och kom hem, alltså, mm. kom till och, och grät och vädjade och allt det där. Mm. Så, ja, det var väldigt svårt förutom. Sen dog min pappa plötsligt, och det kom ju som en chock. Där blev jag, ju, där blev jag plötsligt väldigt sårbar. Jag hade försökt hålla honom undan, mm. men då gick inte det längre. Mm. Så där, då hade han också preparerat väldigt mycket mm. för att... Han visste inte att min pappa skulle dö, men nu var han ju, där fick han tag på mig. helt enkelt. Mm. Du ska få berätta sen vad som hände, för att det här mm. är ju sen ett... Ett väldigt utstuderat sätt att också tillskansa sig pengar. Ja. Mm. Ni ska få höra alldeles strax. Jag sitter här med författaren Kristina Härström som har skrivit boken Men Det handlar om hennes liv, den här berättelsen. Hur en man som hon inte ens kände en attraktion för... Det var ingen kärleksrelation, tvärtom. Men han kom med sin lille son, sex år gammal, hade ingenstans att bo och flyttade in, eller hon lät honom flytta in i sin lägenhet. Men han visste en massa saker om dig också bland annat att du bodde i en värdefull bostadsrätt. och så vidare. Eh, pengar det var ju det han var ute efter, och mm. det är ju viktigt, för det ju var ju då du riktigt blev gisslan. i det här. Berätta lite hur det gick till med de här pengarna som han lurade av dig. Ja, alltså... Det handlade ju om att han själv skulle bygga upp en tillvaro för sig och sin son. Och han, eftersom han, inte var, han var svensk medborgare men kunde inte svenska. Det var väldigt svårt för honom att få ett jobb här. på det sättet Han hade tidigare jobbat med trading. Och Trading var då ett sätt för honom att skapa sig en, en grund tillvaro där han kunde leva med sin son och skaffa ett eget hem och så där. Och det tjatade... Han pratade en hel del om det, men jag brydde mig inte om det. Men så det här då, när min pappa hade dött, då kom han ju liksom närmare mig. Då tjatade han ännu mer om detta. Allt handlade om det plötsligt, för han hade fått en, till, en möjlighet att börja med det här. Det var någon som hade öppnat dörren för honom att börja med trading på någon hög nivå. Jag brydde mig inte så mycket om det, för jag var upptagen av sorgen. Och han tjatade hela tiden, så jag liksom brydde mig inte så mycket om det. Men det föll någonstans ner, det här. Att, Okej, att jag kanske kunde låna honom den där lilla summan. för Det var ju inte så hemskt stor det var en stor summa, men ändå inte så stor som det skulle bli. Eh, Och då fick du i din tur låna. Ja, nej men för då så, jag bara, Det bara flög ur mig för att han hade tjatat, så att mm. han liksom planterat i mig att jag tänk om jag, jag kanske kan låna den där på banken, för han kunde ju inte det eftersom som hade bostadsrätten. Mm. Och då var han så här väldigt snabb. Och han hade avtal och allting efter någon dag. Och, och Han var väldigt snabb på att du får inte, du får inte svika det här nu. Det, mm. det här handlar om mitt liv. Liksom. Mm. Så att jag, jag, i det här tumultet kring i sorgen så fick han mig liksom att beställa tid på banken. Och När jag skulle åka ner till Skåne där min pappa skulle begravas så var jag på banken dagen innan och förstod egentligen inte vad jag gjorde för att jag var upptagen av annat. Mm. Och, och Allt det här kommer man kunna läsa om i den här boken. Men om, om vi hoppar lite grann framåt, så handla, hur mycket pengar handlade det om till slut? För det här blev ju en stor summa pengar. Ja, det, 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 det blev en väldigt stor summa. pengar. Och eh, det blev eh, 3,4 miljoner mm. blev det. Och det, var, och det just det som var åtalbart. Mm. Ingenting annat i det här... Hans vapen var ju osynliga. Mm. Att nedmontera mig psykiskt. Hur mådde du under den här perioden? För Du levde ju med den här hemligheten. Du berättade inte för någon. Nej, <coughs> nej, men alltså, nej jag berättade inte för någon för att jag... Ja, varför? Det började med att han sa... Alltså det, det är ju så mm. komplicerat. Det är så många skikt som han jobbar på. Men det var ju så här att grunden var att om jag berättade för någon annan vad, vad som hände så skulle, jag, så skulle andra ställa så mycket frågor till mig så att jag skulle börja tvivla. Och Då skulle jag komma med tvivlet till honom och han behövde min tilltro, min tillit, för att han var ensam och han kämpade för det här barnet. Och Det var liksom vi tillsammans som skulle ge honom kraften att klara allt det här. Mm. –Du, Var du rädd för honom? Ja. Var han också våldsam mot er fysiskt? Alltså, jag var rädd för honom i och med tidigt. Mycket, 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 mycket tidigare än vad jag ville erkänna för mig själv. Och inte bara rädd för honom, såklart, men det fanns en del av mig som var rädd för honom. För att jag märkte att jag kunde inte hantera honom, och det skrämde mig. Det skrämde mig att jag inte kunde få ut den här människan i mitt hem. Så det var ju liksom innan lånet. Mm. Egentligen. Sen, sen så var han ju förvirrande. Han kunde ju vara på det sättet att man kände att det här är en riktigt bra person som jag verkligen tror på. Han kämpar för sin son han har en massa bra idéer. För han hade snappat upp för Men när kom våldet in i bilden? <laughs> ja, våldet kom... Alltså det var ju psykiskt våld som pågick. Han höll mig vaken på nätterna, han förvirrade mig. Han gjorde, höll på med gaslighting mm. och sånt. där. Våldet kom in kanske efter några av de första lånen. Det var tio lån sammanlagt, nio, tror jag. Um, och det, var, det var på det sättet så att jag inte själv kunde förstå. Är det här våld eller är det skämt? För då hade det egentligen gått så långt så att jag mm. inte förstod det. Och det var sån här sak som att När jag passerade i mitt vardagsrum så, så bara välter han mig. Och så ha kung-fu, liksom. Så jag bara låg där under honom. Och så skrattade han. Liksom, så du, det, det ju, blev det mer. Det är ju till slut så att du kommer ur det här och du börjar berätta, avslöja din hemlighet, kan man säga. Hur går det till? Ja, det, det, alltså, det, var, det, det var faktiskt under ett år som jag trodde jag skulle dö. Mm. Och... Eh, jag, jag såg faktiskt ingen väg ut alls, överhuvudtaget. För det blev ju, allting blev värre på alla sätt. Eh, och till slut så, så brast det, helt enkelt. och Jag var hos min mamma, mm. och jag berättade lite grann bara. Och hon reagerade... Hon var 94 år gammal. Hon, mm. Nej, hon var, ni, på, hon var nästan 94. Hon, hon reagerade liksom inte som jag var rädd. Jag var rädd att hon skulle bara braka samman liksom och säga men vad har du gjort och du, mm. har, och så. Men inte alls. Hon sa det här ska vi ordna. Mm. Ingen klandrade mig, ingen omkring mig har klandrat mig. Ingen har bemött mig med förakt. Mm. Alla har bara förstått att jag har varit matad med mm. Detta som har nedmonterat mig. Var ja, det är en del av gisslan att du var rädd att folk skulle möta dig med allt det här som du ja, inte blev bemött med? Absolut. Det är en del av vapnen, mm. de här osynliga vapnen mm. som den här typen av människor har. Att man just håller den hemligheten och man tror att, att, man kommer bli, att alla kommer att vända en ryggen. Din, son, eh, din dotter hade flyttat mm. eh, och bott hemifrån ett bra tag, men din son var en av dem som varnade, var det så? Min son är han hade flyttat tidigare så att min dotter mm. flyttade precis i samband med att han kom in här mm. i mitt hem. Min son var mycket irriterad på att han fanns mm. i mitt hem och undrade liksom varför, varför är han det. Och det var ju alltid det. Han, han är här med, sin, med sitt barn. Liksom, det var ju alltid mitt mm. svar. Men det var ju ingen som visste vad som pågick. Men det fanns ju en irritation mm. som min son verkligen visade tydligt. Men det blev, en liten, det blev att, att jag stod inte ut med hans frågor. Så att jag distanserar mig mm. lite grann från honom och det var fruktansvärt allt det där var fruktansvärt hur jag gled längre och längre för bort. att du skulle inte bli avslöjad helt enkelt för jag var att... ju gisslan i Ja det. och för att eh, jag trodde att då skulle jag förstöra för det här barnet Barnet, för, för barnets mm. framtid ja Du han dömdes den här mannen i tingsrätten Ja till tre års fängelse ja eh, och sen överklagades till det till hovrätten men han har flytt landet mm. och finns inte kvar längre här. nej den sonen som det hela tiden egentligen det handlade om... Ja. Har du kontakt med honom idag? Nej, jag har inte kontakt med honom. Jag fick inte ha det för den här mannen. sen och sen och så har, har nog Sonens familj familjen har jag kontakt med, hans mamma har jag kontakt med... Och, och han andra det, bor hos sin mamma? Ja. Och. Och det är ju, det är ju en kärleksfull, god mamma. Som, som, eh, ja. Så att sonen har det bra nu, vad ja. du vet. Mm. Ja, det är en oerhört stark bok, eh, ödeläggaren. Och, eh, en bok som man hoppas människor ska läsa för att kunna se tecken på en sån här psy psykopat, vilket är oerhört ja. svårt. Ska man säga. Oerhört svårt, och det är oerhört svårt att förklara det. Mm. Och jag måste bara säga att i den här boken, jag har ju rensat bort 99,9 av all förvirring som han utsatte mig för. Mm. Så att i boken är det ju väldigt grovt och förenklat, mm. egentligen. Mm. Men jag tycker man fick en bra bild av hur långsamt och stegvis han bröt ner dig. Mm. Hur mår du idag? Ja, Nu är ju livet meningsfullt igen. Mm. För Det slutar vara meningsfullt om man har såna här onda hemligheter. Mm. Mm. Tack så mycket, Kristina Härström för att du kom hit. Tack för att jag fick.